Så hörni, då var det väl dags att fortsätta med det här som sagt. Och ja, vi tar väl bara och slänger oss in i det. Vi har en nål som vi kan... Om det blir infekterat och jag måste bita av med fingret för att inte få kallbrand, då tänker jag stämma någon. Jag gör inte för att rädda världen. Ja, jo. Världarna. Hon har ju en poäng där med infektionsrisken. Jag har ju varit med om en del. Så, då har vi blod där. Det ska vi använda tillsammans med mossan. Som vi ska använda tillsammans med... en skål av något slag, tror det jag. Jaha, okej. Okay. Det var inte så lätt. Ska se. Aha, det var så här man skulle göra istället. Yes, nu har vi gjort en guldpärla. Jag har alltid svårt att svälja piller. Särskilt enorma gyllen och förtrollade piller. Lite, lätt som en plätt. Kan jag erkänna. Då, på ni igen då. Förstår du vad jag säger? Ja, vi förstår. Skumt. Jag har en gnagande känsla i bakhuvudet att jag inte borde förstå vad du säger, men det gör jag. Du har klarat de två samlarproven, landgångare. Att andas vatten och tala marianernas tungomål. Du kan tjäna oss nu. Tjäna er? Du har fått hit för att tjäna oss som tangentsamlare. Vad är tangen? Tangen i livet. Tangen bringar ljus till mörkret och näring till våra grottor. Tangen håller huggkäftarna borta från våra barn och värmer oss när det är kallt. Tangen i livet. Var kommer tangen från? Våra samlare tar det i grottor och på öarnas stränder. Men för vart år finns det allt mindre tangen och vi behöver hjälp. Hur kan tangen göra allt det som du sa? Tangen ger värme och ljus. Det drar till sig skörden. Havsdjuren som vi äter. Gyllenstjärt, sjögräsöga och sandätare. Fisk, du menar fisk. Skörden, ja. Det var det jag sa. Skörden dras till ljuset och värmen. Men huggkäftarna är listiga. De håller sig undan. Men de vet att vi siktar bättre med våra spjut i ljuset. Varför kan ni inte samla tangen själva? Det gör vi. Men vi kan inte ta oss så långt från våra städer. Då blir vi jagade och uppätna av huggkäftarna. Om vi ger oss av allihop, lämnar vi våra män och barn utan beskydd. Vi kan inte färdas för nära öarna, för då kan vingdemonerna få syn på oss. Men de låter våra samlare vara i fred, så du behöver inte vara rädd. Vad är vingdemonerna för något? Fula, läderartade varelser som trotsar naturlagarna när de flyger högt upp i skyn. De är onda och lever för att förgöra vårt folk. Dödar inte huggkäftarna samlarna? Mycket sällan. Ert kött är bäskt och sekt. Inte mjukt och mört som vårt. Jag tänker inte fråga hur du vet det. Jag tror jag har lärt mig tillräckligt om tangen för tillfället. Du har inte lärt dig någonting. Men under din lärotid kommer du att lära dig det du behöver kunna. Ja. Ha
haven kan vara en ganska våldsam plats för övrigt, om ni inte visste det sen tidigare. Ska vi se. Ja, jag går väl vidare och betar av de här dialogalternativen. Heter ditt folk marianer? Vi är marianer. De flesta landgångar kallar oss havsmän eller sjöfolk. Men marianer är vårt rätta namn. Vem är du? Vi är drottningen av marianernas tredje stat. Upplyst bevarar av Tanjen, ljusets beskyddare. Förlåt, ers majestät. Jag hade ingen aning om att du var drottning. Vi är bara en drottning. Vår uppgift är att tjäna folket. Att lysa upp våra städer, skaffa mat åt våra män och barn och skydda dem från huggkäftarna som jagar oss ut i mörkret. Vet du var mitt fartyg sjönk? Farkosten som du var dum nog att färdas ovanpå vattnet med. Det ligger inte långt från staden. Alldeles efter landgångarbubblan dit man förde dig först. Jag tror jag med. Känner du till ön Allé? Ja, vi känner till ön Allé. Våra samlare hämtar tangen där. Och marianerna hade en gång en stad i det grunda vattnet under den. Kan du ta mig dit? Du kan inte gå och samla innan du är fullärd. Vi kan inte riskera att huggkäftarna tar dig eller att du smiter från dina plikter mot vårt folk. Hur lång är min lärotid? 6 kalla av. 6 år? Visst, det låter vettigt. Allt i den här världen tar evigheter. Jag har hört att ni tillber en gammal gud som bor i havets djup. Hur fick du del av denna förbjudna kunskap? Jag snappade upp det på vägen hit. Kan du ta mig till honom? Dig? Nej, det kan vi inte. Den som inte är marian får inte ens tala om vår sovande gud. Nåja, då vet vi det. Tack för er tid. Vi kommer snart att hämta dig för att börja ditt arbete. Till dess måste du hålla dig inne i landgångarbubblan. Undvik de mörka vatten där huggkäftarna lurar. Jag vill lite om en scen ur Grim Fandango faktiskt. Jag ska nog visa upp den här. Behöver du det här? Nej, den har inget värde för oss. Var hittar du den? Den ser väldigt gammal ut. Jag tror att ett av barnen hittade den alldeles utanför staden. Inte långt från landgångarbubblan, vid sjögräset vid klipporna. Jag har använt den för att smycka vår festsal. Men du får gärna ta den. Se den som en gåva. Ja, tack. Kan vi ta ditt spjut nu? Låt bli spjutet! Det tillhör vattenstillaren. Vem är då vattenstillaren? Kan vi prata en stund? Ja, samlare. Det kan vi. Vem eller vad är vattenstillaren? Vattenstillaren finns i våra profetior. Hon är den landgångare som kommer att göra oss till ett enat folk och få slut på all osämja. Så ni ligger i fejd med andra marianer? Nej. Vattenstillarens tid är inte kommen ännu. Vi lever i fred med de andra marianerna. Många ord. Vad kan du berätta mer om vattenstillaren? Hon kommer till oss genom försynen. Hon tar något ifrån oss som vi har hållit gömt i många generationer. Vad är det som vattenstillaren kommer att ta från er? Det vet vi inte. Men hon kommer att öppna det gamla heliga templet och bringa ljus till mörkret. Hon kommer att genomborra en huggkött med sitt spjut, vittna om sitt uppdrag och sedan kommer hon att återförena oss. Hon verkar vara en fantastisk människa.
Hon är vattenstillaren. Hon är profetian. Tack för att du tog dig tid med mig. Min tid är din tid, samlare. Då ska vi se. Det ska finnas lite sjögräs någonstans som jag kan klicka på, men jag hittar inget sjögräs att klicka på. Vänta. Använd. De måste ha byggt det här huset särskilt för varelser som andas luft. Ja, som jag. Andningsrörelsen är nog lite överdriven på andra sidan. Det var den. Det är ett stort snackskal. Jag är blöt. Men... Det är en värdefull substans som kallas tannin. Ja. Det är en värdefull substans som... Har hon någonting mer att säga kanske? Undrar om jag har missat något. Så jag ska bara... Kan vi prata en stund? Undra mig igen. Ja, Sam. Jag skulle vilja... Visst, tack. Jag är ingen... Var så strax bortom... Ja. Tack för att min tid... Okej. Kanske ska vi söka istället en gång till, ja. Det är kristallen som jag tog från Marianens hem. Var hittade du kristallen, sa du? I sjögräset vid klipporna. Inte långt från landgången. Det var nog det jag började veta. Då ska vi se. Ja. Var det någonting? Nu jävlar. Det finns en till sån där kristall, begravd i sanden bland allt sjögräs. Okej, ska se om vi kan... Det finns en ingång till en grotta här bakom. Precis vad jag tänkte säga. Den mängden sjögräs var länge sedan man gick in där. Grottan här. Ooh.
plocka kristaller. Okej. Då har vi ett sånt där inga pussel, förstår jag. Okej. Det var säkert bra. Vänta. Ja, så där ska det nog vara. Aha. Det fågeln ska okej, vi skiter i det. Så. Den har fastnat. Och jag tror inte att den ska kunna röra på sig. Där då? Så händer någonting. Okej. Första kristallen ska vi användas här. Andra kristallen. Där. Tredje kristallen. Där. Och så i slutningsförmågan. Så att den ska vara där. Och nu då? Okej. Nej. Två gånger på den där. Hej då. Det är en rund inristning inramad av två drakar som biter varandras svansar. Nästan exakt likadan som markeringarna på min talisman. Det var mycket djur. Det ser ut som någon sorts bildhistoria om Marianernas folk. Enligt den här första tavlan, gode gud, Marianerna tycks ha kommit till jorden i någon sorts rymdskepp från en annan planet. Är de utomjordingar? Inte för att något borde överraska mig nu längre, men ändå. De såg helt annorlunda ut då förstås. Det måste ha varit för länge sedan. Deras skepp verkar ha varit levande enligt de här målningarna. Vänta lite. Kan det här vara deras uråldrige gud? En av drakarna? Jag tror att det måste vara så. Efter ankomsten till jorden tudelades deras art. En kravlade ner i havet, den andra upp på land. Vad betyder det? Det här måste vara lite senare.
för marianerna ser ut som de gör idag. Åtminstone de som tog sig ner i havet. De andra, de har vingar. Om jag ska gissa så tror jag att de som levde på land blev alatserna. Vilket innebär att marianerna och alatserna är besläktade. Här lever de nära varandra och i fred. Och de verkar delta lika mycket i produktionen av tangen som lockar fisk för båda folken att äta. Sen inträffar något. Krig ser ut som. Och marianerna har låtit sina fjärmas från varandra. På den sista bilden börjar tangen bli sällsynt och marianerna mister många av sina unga till huggkäften. De fruktar alatserna och de glömmer det gemensamma arvet. I slutet finns en profetia, tror jag. Marianerna och alatserna tar åter varandra i hand. När de gör det blir det gott om tangen. Båda folken blomstrar. Kom ihåg den här historien. Den här historien. Oavsett vilket. Bara kom ihåg det till Dreamfall Chapters. Så kommer jag inte ihåg om det är episod 4 eller 5. Men då ska vi nog träffa alatser om man inte är helt ute och cyklar. Men vi är färdiga här, så jag bara schappa. Jag ska bara prata om vad vi såg. Kan vi prata en stund? Ja, samlare. Det kan vi. Varför var grottan med altaret och väggmålningarna utanför staden övergiven? Va? Visa oss genast grottan. Jag tände i grottan genom att placera kristallen från ditt palats ihop med de tre andra kristallerna jag hittade på altaret och föra stenringarna till deras rätta positioner. Kan det vara så att du är... Men du är en samlare. Du kan inte vara hon. Vem? Vem kan jag inte vara? Vattenstillaren. Hon som enligt profetiorna ska frälsa oss från stridigheter och ena oss som ett folk. Hon som ska avtäcka det uråldriga templet. Det ser rätt så uråldrigt ut. Det här är templet, ja. Och du har fört ljus i mörkret också. Men de andra profetiorna har du inte uppfyllt. Du har ännu inte bevisat att du är vattenstillaren. Hur kan jag göra det? Följ med oss tillbaka. Så ska vi berätta ett det. Ett litet krux. Om det där templet har varit övergivet en längre tid. Och det här är en frisk vattenmassa. Då ska väggarna ha varit rejält övervuxna av precis allt som finns. Just saying. Men jag vet inte, den här väggmålningsfärgen är väl magisk eller något där. Hitta på. Hur kan jag bevisa att jag är vattenstillaren? Du har avtäckt öppningen till det gamla heliga templet och bringat ljus till mörkret. Men det kan vara en slump. Du måste ge oss ett bevis på jämviktens uppdrag som du bär med dig. Amuletten. Jäklar. Jag tappade den när det blev storm. Du måste döda en huggkäft med spjut också. Sedan har du visat vad du går för. När du väl har gjort det kan vi hjälpa dig i din strävan att göra oss till ett folk. Vem är vattenstillaren? Hon ingår i profetiorna. Hon kommer att få slut på osämjan och ena vårt folk. Var ska jag börja? Ta det här spjutet och döda en huggkäft. Det måste du göra för att bevisa din styrka och att du tillhör marianerna. Var finns det huggkäftar? Om du är vattenstillaren kommer du att finna ett sätt. Okej, så
Då ska vi ge oss ut och leta efter någonting som heter huggkäftar i ett element som inte är vårat. Alldeles bokstavligt. Känns väl bra. Men det tycker jag nog får vänta till nästa avsnitt helt enkelt. Så vi ses nästa gång.